quick titeln av Teenage Mutant Ninja Turtles Shadows of the Ooze, eller Osen är farlig eller något. Pappa, eller mina Ludde, det börjar med ett H. Ja. Hotet. Hotet, ja. Ja. Det är det senaste Turtles-spelet i alla fall. Kom förra veckan. Kommer till PlayStation 3 och Xbox 360, vad vi vet. Vi spelar på PC just nu. Dog du där, eller? Ja, för de som har bytt uppe. Och jag kunde inte vara vanligt barn. Det är min bästa favorit. Okej, okay, vem är din favorit då? Alltså, han som du är nu? Ja, jag tycker det verkar som att vi kan hoppa ner i det, va? Nej, det är Lite seat-scrollande. Action. Äventyr. Det törs i huvudrollerna. Och om jag har förstått det hela rätt så ska det här spelet utspela sig mellan säsong 2 och 3 av serien som går på Nickelodeon just nu. Jag vet inte hur det kommer att bli. Nej, det vet jag. Jag har inte heller någon koll på det. Men vad jag har förstått så utspelar det här spelet mellan säsong 2 och 3 i alla fall. Du har suttit och spelat en liten stund ibland. Vad tycker du så här då? Jag vet ingenting. Jag har bara spelat träning. Ja, okej. Okay. Det är det första man får göra, en träning. Och nu har det blivit på allvar, så att säga. Ja. Vad är bra att du fick lite pizza där? Ja, det tycker jag är så dåligt. Varje gång man ska få liv på spel, då är det ofta mat med liven. Okej, okay. Vad tycker du att det ska vara som att man får liv av istället? Hjärta. Ja. Som det är på Zelda. Ja. Zelda är det bästa livspelet. Okej, okay, bättre då. Då får man bättre liv. Ett hjärta, man blir kär. Vad tror du att de har valt? Varför tror du att de har valt just mat för? Mat är gott! Ja. Och man mår ju bra om man får mat. Om man inte äter mat så dör man ju. Ja, men... Vad händer nu? Du står bara stilla. Ja, så om man har slått jättemycket, då måste man slå en gång till, annars kommer det bli så här platt. Och varför då? För att det ska bli kort. Jaha, kort. Ja. Okej, okay. Jag har inte mött på någon boss eller något sånt här. En boss, vad är det? Du spelar på vuxna spelar kanske, men inte på barn. Nej. Skulle du vilja säga att det här är ett barnspel? Jo, men det är det. Ja. I USA har det 6-årsgräns. Var det? Ja, men det är 12-årsgräns här. Okej. Okay. Varför har de 12-årsgräns på det här spelet? Jag vet inte, hur vet du det? Var det stora på skivan? Ja. Nu är det 12. Ja. Du är inte tolv. Nej, du låter mig inte spela det. Men du, jag tycker att det verkar lite dumt det där att den börjar snurra med... Ja. Där, flickan. Det var ju snyggt. Men man har väldigt lite liv. Ja, den hästen. Nu har du nästan fått en häst som heter det igen. Ja. Men jag måste döda fienden för en kort tid. Ja. Så han hinner skada sig oss tre gånger. Ja. Då har jag kört med. Det här är väldigt drygt, för det är väldigt mycket typ såna här plantor man måste skulle upp och hoppa upp i luften. Man kan inte dubbelhoppa? Nej, det kan jag inte. Och sen så brukar det så många fiender just på plankorna. Okej, då. Ja. Fatta. Men nu har jag bara två gubbar till. Bara två gubbar till. Ska jag testa då? Ja, nej, ni har alla gått bra och rätt. Men... Ja. Nu ska vi klättra upp. Nu håller jag på lite rubblad och... Min slamavläsare... Vad håller jag på med, Tavio? Inget. Där spelar hot och det finns väldigt många olika teaterspel och det kom en ny film som kom för lite länge sedan som jag har sett. Mm. Och sen kom det ett spel,
länge sedan innan den filmen kom. Mm. Så gjorde de spelet innan filmen kom. Så det tyckte jag var lite konstigt. Men det här spelet är ju inte baserat på det. Nej. Utan det här är, som jag sa, det är tv-serien. Ja. Oj, oj, oj. Nu är du på gatan här. Ja, jag vet inte vart jag ska. Det står inte vart jag ska. Jag bara springer ut. Verkar man bara att springa runt i världen. Men du har, ja, det tror inte jag. Men du har sett att det finns en karta. Ja, jag tittar på kartan, men det står ingenstans att man springer. Och här kommer du inte in nu, eller? Kom till mig. Nej. Får vi försöka leta lite. Jag undrar när man kan bli. Man kan säga att det är lite så här Metroid. Vania-aktigt spelupplägg. Vad är det för gamla? Gamla spel. Jaha. Vi spelade när jag var lite. Just när den där kartan och man ska. Det var ju inte så smart. Du och jag är liksom som du och Tommy. Vad gör du nu? Jag vet inte, jag tror man skulle hoppa på soporna, men nej, det kunde man inte. Där är en stege, kan man ta upp den då? Ja. Nej, inte för det. Men så ska jag se om du ser min mamma. Men det finns ingenting annat du kan ha fått på. Nej. Ja, men så kan det inte vara spelet till slut. Men varför? Men då kommer du vara det. Vi ska kunna gå upp där. Det måste vara något här inne. Ja. Ja. Ska jag sätta? Ja, du vill visa. Och så går du in dit. Ja, men jag tänkte att man kanske kan där. Fälles. Ja, det kunde man. Och den där världen är lite som på scenen när de visar vad som händer. Men det där, alltså jag kan... Ja, och, det är roligt. Ja, och den där gubben dör, det är min tur. Vi får inte dö den där. Nu råkar spela vara slut. Men alltså en, två... Tre, då ställer han sig sådär. Ja. Och det är inget bra. Jo, för då när de kommer så sitter du lite. Okej. Du har inte lärt dig. Nej, jag var inte med när man fick lära sig. När man... det där fick inte man lära sig. Bara jag vet. Jag sa att det var mat. Men nej, gå ner i det där hålet. Jag är smart. Den här serien går på Nickelodeon. Ja. Ja. Ja, och jag tyckte om den väldigt mycket förut, men... Jag brukar inte se på den så mycket nu. Nej, det var faktiskt länge sedan du tittade på Turtles. Det är på söndagar. Hur kommer det sig? Det är en till som detta. Ja, men det kanske är att man måste klara boss eller fiende på mig. Oj, oj, oj. Nej, men nej, sätt inte dig där. Då sparar spelet. Ja, men är det bra det då? Vi ska göra om allt. Okej, ja. Gärna. Så här med att man sparar alltså. Då är det sparrum i det här spelet man måste hitta. Nej, det är också vid lägret man har sånt där. Ja, ja. Och om man tränar på spelet, då varje gång ska man bada på slutet efter det. Nu såg jag en sak som jag tycker är jättetråkigt. Ja. Att... Ja. Nej, men att... Att fienderna kommer tillbaka. De respawnar där man har dödat dem. Och kommer tillbaka till det rummet igen, då är de där. Jaha, och då får man börja om ända från början nu, eller? Nu vet inte, här har jag aldrig varit. Och de andra töplarna är... döda. Okej. Okay. Och den här zonen. Vänta, om jag går tillbaka, är det jag frågar om det? Om du tittar uppe på kartan. Ja. Nej, det var bara min gubbe som just inte var min dörr. Men du fick börja om från början nu, alltså? Nej, här har jag aldrig varit. Jo, här uppe. Det var här uppe jag kom ut. Det var här uppe när jag kom ut. Det här uppe när jag kom ut istället. Men de andra tarparna, då får vi inte tillbaka. Nej. Nähä. Nähä. Då är det ganska svårt spel det här. Mm. Nej. Nej, okej.
jag skulle ha klarat det. Oj! Det är lite ryckigt, jag vet inte vad mer du ska göra. Det vet inte jag. Nej, men hittar du tillbaka där vi var? Va? Ja. Men det här händer ju ingenting på honom då. Nej. Men det är som att få XP och det är jättebra att få XP. XP. Uppåt och på kryss kanske? Va? Uppåt och på kryss. Oj, nej, trappan kan man inte gå upp för. Nej. Sköldpaddor kan inte gå i trappor. Tråkigt. Har du varit här förr? Nej, jag gick in där dörren. Okej. Okay. Det här var konstigt. Hurra! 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 Ja, det var jag. Jag var här och då dog du. Nej, här dog inte jag. Nej, men alltså om man går upp då kommer man till sätta det bra. Ja, och det är dit du ska. Nej, det här går också bra. Jag vet inte ens vart du ska. Men vi sparade ju. Då får du märka att få rätt här. Nej, det sparar man inte att spela. Det är sånt bara, jo. Okej. Okay. Jag tycker inte att kontroller är så himla bra. Vad tycker du? Du vet att man kan skydda. Ja, jag var inte. Men man kan bara skydda en gång, man bara så. Jaha. Och den inte skydda mig. Jag är mycket bättre på det än jag ska göra. Ja. Det är jag stolt för. Det har ändå inte varit bra. Nej. Jag försöker ta mig till det stället på kartan. Mm. Och så är det den här porten där. Det är dit och det, alltså, den som blinkar eller? Ja. Okay. Och mitt emot den sitter en port. Så, okay. Och jag hörde att det hade hänt något vid under lägret. Så man kunde bara sticka dit. Pizza då, okej! Men nu ska vi gå upp. Här. Nej! Ja, sen kan du komma upp den vägen. Men då måste jag gå. Där vi var förut, ja. Nej! Kom igen! Och så går jag in. Ska, men när kommer man börja vara de andra gubbarna? Det vet inte jag. Pappa, det är inte du spelar, men när han inte brukar spela. Nej, men jag... En sån där robot, hon var ju väldigt med sällan i Turtles, sådär. Hon låter bara vara med på ett, inte ens på ett. Jag tänker att du ska upp där. Kommer det upp där jag ska? Mm. Eller? Nej, typ här någonstans ska jag vara. Här, eller? Här. Ja, precis. Det var här jag gick. Så kan du hoppa upp på den där då. Nu ska jag fick ingen pizza där. Nej, men du fick två innan. Ja, vi gör väl en pizza. Skup här, skup här, skup. Pappa, eller Ludde, som du heter. Det är helt okej att du säger pappa. Kommer ni igenom en dörr? Ja, men det är den. Men det är ett spar. Sparrummet, ja. Men vad ska vi göra då? Ja, jag var på väg. Aldrig. Men du var nytt på sparrummet. Så gick du ner in, så du dog. Ja, du dog här. Här är din begravning. Men jag kommer inte dö här. Gud, nu får du spela. Jaha. För du kommer dö då, för då kanske man får gå med mamma ut uppe. Men vad är det som lyckar bort något då? Uppe, det var det. Det var ju sparrummet. Nej, det är den där andra saken. Den där stora porten. Den där blåa. Det kommer inte uppe i väggen där. Och där! Ja, det är den där. En blå, en sån där. Ja. Så då har man kliv. Framför.
Men då kanske man måste ge sönder dem och de markerar. Det här, ja. Hej och välkomna. Den här serien är... Men jag tycker att det här fighting-systemet är... Skit, ja. Nu händer något. Just ner. Ja, nu är det någonstans som inte har varit. Jo. Uppgraderingar, finns det under den här staden? Nej. Ja! Ja, nu vet vi vad du ska göra. Shuriken! Shuriken! Nu hoppar de öppna blåa dörrar. Gå upp där vi går då. Oj, hej. Hur gör jag för att komma hem nu? R1. Men... Ja, men R1 och då... Och... Ja, oh, vi kan ha sett den där. Vi sett där. Och du får det helt fel. När ska du ut på det? Ja, du köper det. Ja. Ludo ska ta alla år så. Det var ju dumt. Helt dumt. Jag tyckte att ni kunde vara där jag fast du skulle vara. Spara mig. Du kan inte skjuta. Där! Vilket alltså, tre sådana? Ja, man får bara någon modell eller nio. Sen kommer du få någon grisar eller vad det där är. Men gå upp där jag först. Jag ska. Bra. Nu är den bra. Jag tror inte att alla vet att du rullar där uppe. Ja, kanske det. För jag brukar säga fel. Du kan också säga pappa direkt. Så... Jag tänkte kolla hur du gjorde om du ska tappa appa ner med pappa. Ja, men nu kommer jag att dö. Alltså, jag... Grymt! Behövde jag. Verkligen hatar det här... ...stridssystemet. Jag älskar det. Jag kan säga dig. Det är pizza! Pizza! Nej. Men hur länge... Dör. Ska vi sammanfatta lite? Vad är det? Vad du tycker om spelet här då? Kul, jättekul! Ja? Nej, men man måste vara han hela tiden. Varför? Jag kan bara vara han. Jag vet inte, det kommer du... Klura ut när du har spelat en liten stund till. Men det här var quick titeln på nya Turtles-spelet. Ja. Ja.